Har du legat med Lill-Babs? Har du legat med Lill-Babs? Annars, allt bra? Jävlar, nu ser man. Nej, tillbaks. Du sitter väldigt tajt. Ja, men jag höjde lite här. Men då såg jag att jag hade fått magen, så jag åkte tillbaka. I den här produktionen så gör man nästan allt själv. Vi har ingen smink till exempel. Nej. Det är synd att vi inte hade det, tänker jag, när jag tittar på det. För mig, jag behöver inte det. Jag bor i Spanien. Jag spelade in 2 månader, 6 dagar i veckan, 12 avsnitt tv-serie utan smink. Skojar du? Men då var det ju studieinspelningar, då ska man ju ha smink. Ja. Ni hade inte råd med det eller? Jo. Var det så dåligt 50G nu? Nej, men jag hade ingen smink då. Hade du mössa? Ja, ibland hade jag keps. Keps? Ja. Jag kan inte tänka mig att du kan inte se klok ut i keps. Nej, gud nej, jag ser inte klok ut. Jag vet att jag inte kan ha huvudbonad på mig. Jag ser helt dum i huvudet ut. Du är klar, jag ska låna den där, ska jag säga. Ja, men den här också. Den här. Eller kan man ha den här utan att få? Jag ångrar mig. Fy fan. Där får man ju rabies som man sätter på sig. Det är kul att folk tror att jag är skitfärdig. Skitfärdig? Men att jag är smutsig. Jaha, ja, men du har ju en liten... Att jag är rufsig, men det är inte så att jag duschar till jul. Till påsk också. Nej, men du har ju som jag sagt en Olle Palmlöv aura och han hade ju en period han inte tvättade håret på 1 år. Ja, du men har ju lite fan. Där. Lite Horst är det väl det, munspelsmannen. Om du skulle komma med ett munspel skulle det inte se konstigt ut. Transistorradio. Hej barn, hej! Fan vad obehaglig du är. Bästa bilskämtet någonsin. Älskar mig när folk... Först, jag ska gärna få gå över på övergångsstället, för då ser, när man sitter och gör så här själv och tittar på dit där man har tutat, det blir väldigt kul. Och så kollar barnen upp och de säger, vad är det för gammal gubbe som vinkar? Du, jag tänker, vad tror du om, vi har ju inte bestämt att vi ska åka, vart vi är på väg. Nej. Men vad tror du om att bara stanna till på typ Café Dello Sport eller något sånt där och dra en kaffe? Ja, bara för lite frisk luft så kan vi åka vidare sen. Absolut. Jag träffade en tjej för ett tag sedan. Otroligt. Det kan inte stämma. Jo, otroligt vacker. Blev kvar, vaknade upp på morgonen, ser henne och så bara... Fan, vad som går nu. Helt flawless. Tittar ner på mig själv. Och bara, nej vad fan. Hon förtjänar bättre. Jag insåg, det här är inte schysst. Nej. Så nu... Så du har aldrig hört av det efter det? Nej, jag skjuter upp det. Jag sköt upp det och la ner det så att jag hör av mig när jag såg Lars Larum och kommer ihåg med träningen. Men du... Det är ändå, jag tycker det är ändå gentlemannamässigt. Ja, det är fint gjort. Henrik Nybloms skämt om dig var ju fantastiskt roligt. När var det här? Det här var på några tv-inspelningar för några veckor sedan. Så skojade han om att du hade haft en ny bortamatch. Och att hon kom och sa att du måste gå hem nu för mina barnbarn kommer snart. Jag ska övningsköra med dem. Det är väldigt kul. Ja, fan, det här har jag missat. Det här är... Nej, jag trodde du var lite packad då, men jag var inte det. Fan, yeah. Det var väldigt roligt. Du var så nykter att du hade kunnat öppna en klubb. Våra kollegor kom fram, alltså Ös, Glans och alla bara så här. Hört ett rykte att du har sex med Lill-Babs. Och det, alltså bara alla som kom. Ja. Så här, då är det typ något, att du har det är någon som har dragit igång, det känns som en nybörjare. Och det är inte... Nej, jag har inte haft sex med Lill-Babs. Kanske inte skulle banga. Här, i det här huset. Jag är uppvuxen. Är du uppvuxen här? Ja, här bor morsa. Sitter hon nu och väntar på att jag ska... Att jag ska spela. Vi spelar Yatzy om en gång. Så hon kan ringa 1 på natten. Vad fan spelar du inte för? Det är din tur att slå. Jaha. Hon är så jävla hetsig. Hon sitter och bara väntar på att ska... Är det din mamma? Nej. Nej. Nej, sluta. Morsan är ju...
Morsan ser ut som Lill Babs. Där är min mamma. Fy fan vad sjukt. Va? Hallå! Det här är så jävligt. Vi pratar just. Fan vilken tillfällighet. Välkommen in. Hoppa in. Visste du hon där? Nej. Nej. Välkommen. Men då, vänta, har ni riggat det här? Nej, vad sjuka ni är. Hej. Trevligt att träffa dig. Hej, det är fan. Jag undrar varför i helvete du åkte in på gatan. Hej, vad är det gullis? Hur mår du då? Vad stil är det? Jättefin. Vi pratar precis om dig. Ja. Nisse brukar ju säga att du ser ut som Rod Stewart. Ja, mamma Rod. Mamma Rod. Men de har ju samma frisör. På riktigt. Nej. Jo. På riktigt. Det är så jävla great att hon har på riktigt. Christoffer Linnell återigen är vän med Rod Stewarts frisör. Så han är i Sverige så klipper han mamma. Ja. Nu röker vi. Ja för fan, nu är det absolut. Röker du i bilen? Det är okej. Men vad? Det är ju air conditioning. Det är lilla lördag. Ja, det är air conditioning. Air conditioning. Tack. Nej, jag tar den nu. Jag har den här. Aha. Men du har ju slutat. Jag ber alltid om cigarettpaketen. Har du en snus i nu också? Nej, det är därför jag ber alltid om paketen om den impotenta Simon Järnfors. Tack. Så exakt det som Simon Järnfors. Håll upp det så man ser det. Skala 1-1. Ja. Man bor i det här paketet utan... Jag hade något skämt om det där i Serbien, för de röker ju enormt i Serbien, där min tjej kommer ifrån. Och så att de har ju också såna här varningsbilder på sina ciggpaket. Men det är inte på att liksom cancer och hur det blir, utan det är på folk som har blivit dödade för att de inte rökte. Är det sant? Nej, det är inte sant. Va? Hur lika så här går det om det inte. Är det sant? Det är jäkligt coolt ändå att ha en mamma som kan sätta namedroppa hela Sveriges comedy-elit. Ja, ja, för fan. Det är inte många mammor som gör. Och min mamma har ju även gått bakom ryggen på mig fram till Schyffert och bara... Herregud, Nissa har ju stått hela din grej. Bara för att vinna poäng hos Schyffert. Jävla sällan. Nej, det var för att... Men just att Nissa har snott... Nej, det är inte snott. Jag sa att jag är så glad att han har tagit efter dig, så att säga. Ja, det var ju smartare. Nej, men det var ju också en efterkonstruktion. Men nu måste jag berätta något roligt. Jag var för några år sedan på Berns. Mm. Och Fia och Nissa har en kompis som heter Niklas Gräs. Som är DJ bland annat. Och då går jag fram till killarna i DJ-båset och säger... Hej killar, känner ni Gräs? Nej, för fan. Nej. Jag tänkte, gud vad konstigt, han är så himla trevlig. Så att jag gick dit en liten stund senare igen och sa, men känner ni inte Niklas Gräs? Jo, för fan, vi trodde du ville köpa gräs. Säljer ni gräs? Ah, jag älskar det. Är det här eller? Ja, det är det. Då stannar vi till här. Ska jag svänga runt? Ja, det kan jag. Nu ska vi se, du ska bli avmyggad och så. Ja, också. Vad roligt det var. Ja, du hade ju också ett S i rockärmen. Ja, din mamma Rod, det är väl du. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Det är roligt. Vill du pusha för någonting? Jag ska pusha din gång, ja. Ja. Man kan ju, jag är på ro hela hösten ju. Ja. På Mårtens klubb. Han är inte där för han har flyttat till Marbella. Men jag är där lite grann. Men just det, vill ni se när så är det rawcomedyclub.se. Men sen också en ny tv-show. Ja, eller ja, jag och Simon Hjärts har en show som heter Manik på sexan. Som kommer gå måndag hela hösten. Härligt! Ja. Du har en fin dag. Ja, det är samma. Det är alltid lika roligt att se dig. Ja, det är samma. Då åker jag vidare på väg mot nästa grej då. Ja, lycka till då. Puss. Puss. Hej då.